Ja. En modell av många. Just det. Här ska vi se i praktiken hur det fungerar. Den här har du med ut ibland på... Ja, ja, det är ju jättebra. Fast då har jag inte på ställning. Du ser att du hade inget uttag här precis kanske. Ja, det var det. Där fanns det en. Ska vi bara se att vi får rätt fas på den där. Mm. Och den här är lite rolig för att... Där har vi ju displayer. Man kan lägga in logotyper och sånt. Ja, där kommer den va. Vi ska se om... Tyckte det blinka till lite. Ja, sådär. Här måste vända på fasen. Så. Och nu har det gjorts en riktig elinstallation här bakom. Ja, precis.